Hej och välkommen till Riksförbundet Hjärt-Lungs träningsfilm. Tillsammans med Ulrika och Ulrika. Hoppas att du kommer att ha kul och var inte rädd för att svettas. Nu kör vi! Så, nu är det dags att köra kondition. Och här är tanken att vi ska få upp pulsen, hjärtat ska få jobba. Och du gör det i din takt. Vi börjar med att gå på stället. Här känner du själv hur mycket du orkar ta i. Vill man öka så gör man det. Pendla med armarna. Vill man inte det så tar man det försiktigt. Här ska du bara börja komma igång. Jag håller armarna i sidan. Gör det som känns bäst för dig. Bra, vi jobbar på lite till. Kom igen. Börja hjärtat att slå. Andas. Bra. Så, nu ska vi gå över till nästa och då ska vi sparka. Sparka rumpan. Bra. Om man känner att man vill utmana sig lite, man kan lägga till armar här. Men bara om det känns bra, annars så kör du. Spark i rumpan. Bra. Och man får ta paus. Man får man ta måste. Paus, absolut. Du ska känna själv att det ska kännas kul, det ska kännas bra. Du får lov att bli lite svettig. Bra, vi går över. Vi lyfter upp ett ben. Ett ben till. Vi växlar. Fokusera blicken här nu, men vill man kan man sträcka upp armarna, komma ner. Annars så kör man utan. Lyft och upp. Gör det i din takt. Det ska kännas bra. Du ska känna att du har fokus på det du gör. Jobba upp. Och bra. Nu börjar hjärtat jobba snabbare. Svetten börjar droppa och det känns bra. Det är kul. Vi orkar lite till. Det blir man ju lite glad av också. Ja, endorfinerna bara sprudlar in i kroppen här. Bra, nu ska vi ta ut och åka skidor, Ulrika. Vi ska staka. Upp. Upp. Här böjer du på benen så mycket du vill. Vill du utmana? Upp. Annars så kämpar vi på här. Jobba i egen takt. Det ska kännas bra. Men det ska vara kul och du ska bli lite svettig och hjärtat jobbar. Lite till. Och det får vara jobbigt. Det får vara jobbigt. Men inte göra ont. Ta en paus om det känns alldeles för mycket. Du behöver inte ta upp armarna så jättehögt. Jobba lite lägre med dem. Bra, vi ska gå över och göra ett sidkliv. Tar vi åt höger. Och vänster. Höger. Vänster. Höger. Bra. Du tar så stora kliv du känner funkar för dig. Vill man utmana så tar man lite större. Och lägga till armar kan man om man vill utmana. Lägga till armar om det känns bra. Härligt. Bra, vi orkar några till. Bra. Ska vi ta vrist? Gå på stället. Vristing? Ja, eller gå. Lägga till lite armar. Försöka boxas lite. Blir det för jobbigt så kan man stå stilla och boxas. Det går också bra. Gör det som känns bäst för dig. Jobba på. Jag boxar lite upp också. Ja. Så blir det också jobbigt. Här är det sista vi gör nu, så kom igen. Vi orkar. Håll ut. Bra, starkt jobbat. Åh. Bra. Boxas. Lite till, va? Ja, lite till. Kör på. Härligt. Snyggt. Underbart. Vi avslutar. Kommer ner. Och lyfter upp. Här går du ner så långt det känns. Bra för just dig. Ner. Och sträck upp. Ner. Upp. Upp. Och ganska långt eller så långt det man kan så eller långt man orkar. Ner, ja, så långt ner du känner att du orkar. Annars är det bara att sträcka upp. Du kan stå här och sträcka upp. Bra.
Ja. Jobba på. Snyggt. Där. Där. Härligt. Nu är vi riktigt, riktigt varma. Kört igenom. Hela kroppen har fått jobba. Så, där. Nu är vi klara för idag. Och lite härligt jobbat. Lite nedvarvning på det här.